Hallå, det var jag igen. Jag har lite tips. Idag när jag hade jobbat klart så skulle jag åka till tandläkaren. Det är någonting man måste göra ibland. Och det var inte roligt att stoppa in så stor spruta i munnen. Så gjorde bedövning, gjorde jävla ont med sprutan. Och så var det bedövat. Och så är jag tanden, man känner ingenting. Och så kom en borrmaskin och höll på och greja. Och gjorde något annat, skulle jag avtryck och greja. Stoppa lera och skit i munnen på mig. För sitta och dregla som en jävel. Det var inte roligt. Så att, ja, men nu ska jag gå dit en gång till. Då ska jag bli klar kanske. Det verkar ta himla lång tid för året på allting. Nu har jag ont i munnen, så jag är ledsen och allting. Gå inte till tandläkaren om inte behöver. Det säger jag bara. Det är inte snälla. Ja, hon är ganska snäll, min tandläkare i alla fall. Men ja, nu. Jag har ont i munnen så jag kan nästan inte prata. Om jag pratar konstigt så är jag, för jag har varit hos tandläkaren. Så att, jag är inte jätteglad. Men nästa gång blir bättre. Hej då!